Visste du att Sankt Halvards kyrkoruin här i Ytterby ses förutspå världens undergång? Idag tar vi oss en närmare titt på den här ruinen från 1100-talet och legenderna som fortfarande finns kvar i stenarna. De flesta ser nog bara en ruin. Gamla stenar, lite mossa, kanske en bra plats för en picknick. Och visst, många tror nog att kyrkoruiner de är väl rätt lika varandra. Historia på avstånd, ingenting mer. Men den här platsen är något helt annat. Den är tillägnad Oslos skyddshelgon, Sankt Hall. Jag har grävt i både historien och legenden för att visa dig varför just den här kyrkan sticker ut från mängden. Så häng med när vi går bort till kyrkan och letar efter en nästan 1000 år gammal historia av ett helgon och av en profetia som kanske fortfarande väntar på att slå in. Det känns som man kliver in inomhus minus tak, möbler och trevlig värme kanske. Det får duga, vad ska man göra? När kyrkan här i Ytterby byggdes så låg ju det i Norge, långt innan gränsen flyttade. Området blev inte svenskt förrän någon gång in på 1600-talet. Så dessa murar, de är inte bara historia, det är ju liksom en påminnelse om en tid när Norge och Sverige hade en helt annan relation och kanske inte alltid den bästa. Vilket betyder att varje sten här inne bär på en rik historia som är nästan 1000 år gammal. En gång i tiden så stod altaret här framme i koret. Men många av kyrkans gamla föremål och sånt har flyttats antingen till den nya kyrkan eller till Göteborgs stadsmuseum. Bland de här inventarierna så fanns det bland annat en vacker dopfunt i ek, prydd med utskurna lejonhuvuden. Det fanns även ett votivskepp från 1600-talet, tyvärr har jag ingen bild på det. Det fanns även ljuskronor och en kyrkvakarstav och även ett målat glasfönster. En avbildning av en dansk adelsätts vapensköld, Gyllenstierna. Och en av de mer fascinerande inventarierna kommer i form av en broderad linneduk. Och den här duken den har ju latinska texter som en gång i tiden kanske täckte altaret. Vad vet vi? Den latinska texten är väldigt svårt skadad. Men det är förmodligen en tillbedjan till både Jesus och jungfru Maria. Och även fast den gamla storklockan har flyttats till den nya kyrkans klocktorn kan man nästan föreställa sig hur det skulle kunna vara här. Blunda in och slappna av. Inbilla dig ljudet av kyrkklockorna, röken från vaxljusen och solen som strålar in genom fönstren och träffar den här linneduken där den ligger på altaret. På den södra sidan av kyrkan så hittar vi något ovanligt som är lite av ett mysterium egentligen. Vi vet inte riktigt vem det är som är begravd där, men här ser man liksom kyrkolocket och själva kistan. Vissa tror att det kan vara Sigurd Jorsalaförare, en kung som reste hela vägen ner till Jerusalem. Den här Sigurd ska enligt legenden haft med sig en relik i form av en flisa från Jesus kors då, när han korsfästes. Denna relik gav han faktiskt till Kungälv. Det var ju där staden Kungälv låg, innan den hette Kungälv. Det ligger lite söder om Ytterby och väster om Kungälv kan man väl säga. Under Sigurds regeringstid så var ju detta område väldigt, väldigt viktigt för Norge. Det var väl det att det gränsade mer eller mindre till både Danmark och Sverige. Men liksom själva den här delen med just kistan i muren gör att ruinen känns lite mer spöklik. Eller är det för att jag har talat så högt så att spöken har växt till liv? Men är det verkligen Sigurd som ligger begravd här i väggen? Ja. Det är ingen som vet säkert, men varför inte? Men innan spökena tar mig så måste jag berätta lite mer om den här Sankt Halvard som kyrkan är dedikerad till. Hej. Sankt Halvard, han är sjöfartens skyddshelgon, vilket är passande med Nordre älv här intill.
Inte bara det, han är även Oslos stadshelgon. Han finns kvar i vapnet. Den här historien börjar år 1043 när Halvard rodde ut över Drammensfjorden. En gravid kvinna dök upp, flyendes från några män som anklagade henne för stöld. Trots vad männen sa så trodde Halvard mer på kvinnans oskuld och vägrade därför att lämna över henne till de här männen. Men männen blev då rasande och det angrep Halvard och kvinnan. Halvard, han blev skjuten av en pil och kvinnan, hon blev ihjälslagen. När de kom tillbaka till land så bestämde de sig för att begrava kvinnan, men inte Halvard. Han skulle få ett annat straff. De fäste en kvarnsten runt halsen på honom och slängde ner honom i fjorden där han fick sjunka till botten. Men det var inte allt. Halvards kropp, den flöt upp till ytan igen med den tunga stenen fortfarande kring halsen. Var detta nog för att helgon förklara honom? För vissa kanske, men det sägs även att mirakel, de skedde i och runt hans grav vid Sankt Olofs kapell. Och Sankt Olof, han var ju ett annat norskt helgon. Inte bara det, han var kusin till Halvards mor. Är det en nepotism? Frågetecken. Så varför är kyrkan i Ytterby dedikerad till Sankt Halvard, denna martyr? Enligt legenden så var det ju Sankt Olof som grundade den här kyrkan. Men Olof, han dog ju före kyrkans stenar som var lagda. Och förmodligen så stod en träkyrka här innan dess. Och om man tänker liksom på Norge så tänker man ju direkt på stavkyrkor. Så det är väl inte helt otroligt att tänka sig att det skulle varit något sådant innan stenen kom dit. Och så dedikerar han den till sitt kusinbarn som också blivit helgon. Det är ju nepotism alltså. 100%. Här i den här kyrkoruinen ska det finnas spår av just den legenden. Och av Halvard och kvinnan. Det ska finnas ansikten inristade i en av stenarna. Jag har gått runt här nu i några timmar men jag har inte lyckats hitta den ännu. Men efter mycket om och men så hittade jag faktiskt de där inristningarna i muren. Det tydligare ansiktet här, det ska föreställa Sankt Halvard. Och det andra där, det ska föreställa kvinnan som han räddade. Och enligt legenden, när de här två huvudena sjunker ner till marken, då kommer jorden gå under. Usch. Lite som en budgetversion av Ragnarök fast utan alla de roliga gudarna och krigen och det. Tänk att en gång i tiden så var det här hela bygden samlades. Folk döptes, mässor utfördes, folk begravdes även här i området. Men likt många andra medeltida kyrkor så tappar den här också till slut sin roll och stenarna börjar förfalla. Eller är det hela anledningen för att den slutade användas? Nej, inte riktigt. Den egentliga anledningen var att det var alldeles för litet för det växande samhället som Ytterby var nu. Redan på 1840-talet så klagade folk eftersom de var tvungna att klättra upp i fönstren för att vara med på gudstjänsterna. Kyrkan hade blivit utbyggd under flera omgångar tidigare. Men nu ansågs det att det var allt för dyrt och istället skulle en ny kyrka upprättas. Nära järnvägen, i samhällets hjärta. Så här står alltså Ytterby kyrka, byggd på 1870-talet. Den ersatte ruinen som centrum för bygdens liv och historia. Och visst, den nya kyrkan är riktigt vacker. Tyvärr fick jag inte gå in i den eftersom de bara är öppet på söndagar. Men här finns en bild inifrån den. Dock tycker jag det är någonting som saknas här. Historien som finns av århundraden i den gamla. Även om den försöker leva kvar. Det finns en video som en annan youtuber la upp. Och den handlar om en kyrka som är från ungefär samma tidsperiod. Och den är ju helt intakt. Den är ju jättevacker på insidan. Kanske var så det såg ut i Ytterbys gamla kyrka tidigare. De flyttade många av inventarierna hit också. Så länge de inte flyttade spökarna. Så vad har vi egentligen sett här i Ytterby då? En kyrka som har stått i nästan 1000 år. En ruin som bär på historier om människor och om tro om Sankt Halvard. Helgonet som räddade en kvinna och blev en legend. Legenden om budgetragnarök i muren. Ytterby har en massa ställen som är värda att utforska. Det finns hällristningar, det finns gravhögar. Men är Ytterbys gamla kyrka värd en utflykt? Jo, men det tycker jag verkligen. Man kan ju till och med passa på att utforska Ragnhildsholmen och Bohus fästning när man ändå är här i området. Lite som en trist historia. Och video är ju en sak, men att vara här personligen, det är något helt annat. Det är fascinerande hur mycket en plats kan kännas både knäpptyst och vara så väldigt levande på samma gång. Nästan som att väggarna pratar med en. I förra veckan då la jag upp en video där jag besöker ett ännu äldre fornminne,
Nämligen några hällristningar på andra sidan Göta älv i både Skepplanda och Alvhem. Och jag tycker du ska kolla in den härnäst. Så finns den länkad här. Men det var allt för idag. Är du intresserad av sånt här? Gilla gärna, prenumerera, så hörs vi i nästa video. Ta hand om dig.